Ja, för oss handlar det mycket om att hitta liksom, men jag ska inte säga motivation för den fanns så mycket som helst, utan mer försöka glömma det som har inträffat här tidigare och ingjuta mod i pojkarna och måla upp en bild på vinsten idag och kanske ett resultat i den andra matchen och våga tro på den och så liksom jobba efter den visionen och bilden hela tiden, och det var det vi gjorde idag då. Sen gäller det någonstans, inledningen blir man alltid orolig för, så vi sa det, mycket skridskor och mycket kamp i början. Jag tyckte vårt skridskor, men det var inte så mycket kamp. Jag tyckte ändå att vi kom in i matchen på ett bra sätt, fick ha lite mera puck och det var inte så svajigt som det var sist, men det kanske var lite grann att Oskarshamn hade inte så mycket att spela för idag, medan samtidigt så kan vi tro ändå att man alltid vill slå Djurgården. Så jag är, första perioden tycker jag ändå är rätt bra, trots liksom att vi har hamnat där vi har gjort då. Målet vi får vara, det är Filip Holm, ett fantastiskt fint mål där. Det kändes som att man påkade offret på isen. Så det var härligt att se. Sen kommer deras kvittering där, vi får lite boxplay vi får jobba med. Och sen får vi en bra start där vi på andra perioden där, både 2-1 och 3-1 där. Sen tredje perioden blir lite kalldusch då. 3-2 målet kommer jättesnabbt och tänker man, vad ska det här leda till? Men ja, vi redde ut det på ett bra sätt. Jag tycker faktiskt från våran sida så gör vi en ganska bra match, trots att två trötta lag, och vi accepterade det lite mer att vi hamnade i försvarszonen bra och lyfte ut lite puckar, och där vi har försökt att spela oss ur väldigt, väldigt svåra situationer i stort sett alla de här matcherna i playoff-serien, och det har straffat sig väldigt, väldigt hårt. Sen bara att vi ska lära oss på den här sista matchen. Men vi är glada för segern, och det verkar ju som att eller Karlskoga gick och vann då, så det känns det lever i alla fall lite grann för oss, även om vi inte har det egna händer, och det tycker jag är viktigt. Tänk att vi har en tendens att vara i ödets centrum. Vilken är vi då? Tänk att varenda jävla djurgårdare kommer att hålla på i kompensation. Det är vackert. Det har de gjort några dagar nu. Ja, inte idag. Sen tog det slut idag, så började det imorgon. Det är så här det ska se ut. Var du klar? Eller? Ja, jag kör. Jag ska säga att jag är naturligtvis lite besviken över att vi förlorar matchen. För det, även om inte vi har ett läge där vi har kunnat blivit det lag som går till kvalserien, så hade vi ändå pratat hela dagen om att liksom mobilisera kraft och energi för att försöka rå på Djurgården. Och det är ju så att vi spelar hockey för att vinna matcher. Livet blir mycket enklare och roligare om man gör det. Jag tycker att inledningen är ganska bra från våran sida. De får göra målet där, som är en fantastisk prestation, och den lurar upp Stefan Öhman och köpa en korv. Vi får en kvittering som kommer utifrån Vigilantes hårda arbete. Att jag betonar det är där vi brister lite grann idag. Jag tycker att spelmässigt så finns det en glöd idag. Det är många som har skickligheten hos oss och som försöker och vill, men det handlar om att betala priset också, att verkligen jobba klart situationerna. Ta del av det fysiska spelet och ha lite mer kamp, och det kanske inte vi riktigt har. Jag kan på ett sätt förstå det, samtidigt som jag inte kan acceptera det. Vi är liksom skyldiga att hela tiden gå fullt ut. Och våra spelare behöver lära sig att förstå att utan kampen, utan start och stopp, så är vi liksom ganska begränsade. Vilken risen ligger på start. Ja, det är ett gott exempel på han har väl åkt 5000 mil genom åren på det här sättet och gör det jävligt bra. Även idag. Ja. Sen är det ju två mål i andra perioden som sätter oss i ett läge där jag tycker glöden försvann lite grann där slutet på andra perioden. Sen försökte vi ändå mobilisera kraft. Jag är jävligt impad av första skiftet där för Svesses lina. Målet han gör 13 sekunder in är ju en på något sätt lite målande den sista perioden. Målet som Svesse gör påvisar när vi är som allra bäst, när vi får snabba spelvändningar, när vi har drivit genom mittzon och forcerar kassen. Sen gör vi ett individuellt misstag i mittzon som gör att Djurgården kan göra 4-2 målet, och det påvisar precis lika mycket våra dilemma. Så att i en period så lyckas vi summera himmel och helvete i våran spelmässiga del, som på något sätt ändå visar varför vi inte riktigt har hängt på det här tåget, och det är lite jobbigt att se, va? Men jag tycker ändå att all heder till många av grabbarna idag som ändå försöker och som vill och som håller uppe det. Sen finns det några som mentalt har packat väskan och tömt lägenheten och
det kanske är mitt jobb att städa undan dem om de inte har liksom 100% i avsikt att leverera. För att nu åker vi till Karlskoga på onsdag, som vi inledde med här. Vi är inblandade i en fantastisk frejdig avslutning av den här förkvalsserien. Vi ska göra precis allt vi kan och lite till för att vinna den matchen. Det är en skyldighet att liksom gå all in. Och jag tror att det är ganska stimulerande att åka till Nobelhallen och stöta ihop med ett frustande Karlskoga. Och kan vi lura dem genom att spela klokt och smart och disciplinerat, så kan vi mycket väl vinna den matchen. Så det är våran avsikt i alla fall. Vad säger du om det, Conny? Ja, vi måste väl ha målet varje match. Kanske de inte åker dit, de inte åker dit för att vinna. Det är den sista matchen på säsongen. Ja, men det är jävligt viktigt. Det är en jävligt delikat situation ni sitter i. Även om ni inte har något mot toppen i öra. Sen är ni, kommer jag. Är det tre lag som kan? Ja. Tre lag kan man säga. Det är jävligt häftigt. Ja. Ja, vi ska inte packa ihop på något sätt så, utan... Det är gjort bra matcher i Karlskoga, ska fortsätta. Det är inte så lätt att slå in matchbollen bara, det har vi ju sett. Alla vi tränare tidigare. Ja, ju, vi ska spela ju. Det är bra. Ja, men vi måste ju göra vårt jobb.